Tyngdkraften är kanske universums största gåta. Den ger upphov till närmast ofattbara fenomen ute i rymden. Och nu jagar forskarna i bokstavlig mening gravitationens vågor. Jag välkomna till det här fjärde och sista avsnittet av vår serie om den nya rymdforskningen. Man kan säga att astronomer världen över nu öppnar ett helt nytt fönster ut mot universum. Istället för att studera stjärnor och radiovågor så försöker man nu få grepp om tyngdkraftens verkliga betydelse. Och det vill man göra genom att mäta så kallade gravitationsvågor, alltså tyngdkraftens vågor. De närmaste åren kommer man att bygga forskningsanläggningar för miljarder kronor runt om i världen. Och det gör man alltså utan att ha ett enda bevis för att de här vågorna verkligen existerar. Rymdforskningen har idag fått en helt ny inriktning och om den berättar Christian Peters. För inte så länge sedan betraktades universum som ett urverk. Gud kallades för den himmelske urmakaren. Solen och jorden och andra himlakroppar var delar av en stor maskin, lika pålitlig och exakt som de apparater människan bygger. Men idag vet vi att världsrymden är någonting mycket mer komplicerat än så. Den starkaste kraften i universum är tyngdkraften. Så stark att den kan hålla samman hela vintergator, men också förinta dem och i ett ögonblick förändra både tid och rum. Hittills har gravitationen varit osynlig för oss. Idag tror forskarna att tyngdkraften kan sända ut vågor i rymden som går att mäta på jorden. Den här tanken föddes redan i början på seklet, då ett nytt och okänt århundrade stod för dörren fyllt av tekniska nyheter. I Europa hände då någonting som inte många förstod vidden av. En tjänsteman på patentverket i Schweiz hade skrivit en uppsats. Han hette Albert Einstein och hans uppsats skulle förändra världen. Det var den speciella relativitetsteorin. Einstein hade funderat på frågor kring ljusets natur och ljusets hastighet och resultatet av hans funderingar var någonting helt utöver det vanliga. Tid, sa han, kan gå olika fort beroende på var någonstans man mäter den. Det vi kallar tid är bara en del av det kosmiska rum vi befinner oss i. Världen omkring oss är inte absolut. I rymden är allting föränderligt och formbart. Einstein totally transformed our understanding of space and time. Going back to Newton, there was this idea that space and time were simply there, like an arena in which the great drama of nature is played out. But we now think of space and time after Einstein as being not so much the arena, but as part of the cast in this great drama. They are themselves players. That is, space and time can change and can move and have their own dynamics. It's not just a sort of rigid backdrop in which things happen. And gentlemen, pray silence for Mr. George Bernard Shaw, speaking at the Joint British Committee Authors' Day dinner in London in honor of Professor Einstein.
made a universe which lasted 1400 years. Newton also made a universe which has lasted 300 years. Einstein has made a universe, and I can't tell you how long that will last. Einstein hyllades av sin samtid, trots att de flesta inte förstod ett dyft av hans idéer. Först idag kan matematiker som Paul Davies verkligen förstå vad Einsteins beräkningar för med sig. In fact, only a year or so after he had formulated the general theory of relativity, he realized that there was the possibility of these wave-like disturbances passing through space. And there was a bit of controversy about whether these waves were all in the mind, that is, that they were just mathematical artifacts, or whether they represented a real physical disturbance. It soon became clear that they really were physical waves corresponding to gravitational ripples. And I think it is now the outstanding prediction of Einstein's theory which has yet to be tested, because many of his other effects that he's described, the peculiarities in the motion of Mercury, the effects on clocks of gravitational fields and so on, these things have been tested pretty thoroughly. And the one major prediction which he has made, which is the gravitational wave phenomenon, has yet to be tested. And I think this would be the final piece in the jigsaw of what is probably the most beautiful mathematical theory that has ever been constructed. Vågor är någonting som vi till vardags förknippar med strand och hav. Men vågor kan uppstå överallt. Vågorna i vattnet uppstår därför att vattnet är formbart och kan ändra sig. Allt som är elastiskt och kan böja sig kan ge upphov till vågor. Ljudet i våra radioapparater kommer till oss genom vågor i luften. Allt som behövs är någonting som sätter igång vågorna. Einstein hävdade att också rymden var elastisk. Själva rymden kan böja sig i vågor som sprider sig genom universum. När en stjärna dör i rymden sväller den först ut till en jätteboll. Sen kollapsar den och dras ihop till en täthet med ofattbart stor gravitation. Stjärnan har till sist blivit så kompakt att den inte längre syns. Men tyngdkraften den skapar är så stor att den kan kröka allt i sin omgivning. Vi tänker oss rymden som ett platt mönster av rutor. Det är tyngden av kulan i mitten som gör att rutmönstret har böjts ner i en grop. Den lätta kulan rullar runt mot mitten därför att allting är krökt åt det hållet. Precis som en kula med sin tyngd kan böja till ett rutmönster kan en himlakropp böja till rymden med sin tyngdkraft. Jakten på gravitationsvågor pågår idag över hela världen. Med hjälp av sådana här vågor skulle forskarna kunna upptäcka helt nya delar av universum. Allt det som finns bakom mörka moln och som inte sänder ut radiovågor som går att fånga in skulle nu kunna uppenbara sig. Stjärnor som plötsligt exploderar kan upptäckas innan fyrverkeriet syns på stjärnhimlen från jorden. Dubbelstjärnor som går i banor kring varandra kan avslöjas genom de vågor rörelsen skapar. Ingen kan idag säga om det går att mäta en gravitationsvåg. De är så små att de går rakt igenom hela jordklotet.
Jorden skulle behöva vara hoppressad till ett äpples storlek för att skakas om av en våg. Nu är jorden större än så och inget laboratorium på jorden har heller lyckats hitta någon gravitationsvåg. Jakten på sådana här vågor har gjorts med rätt klumpiga maskiner. I de flesta finns en metallskiva som ska svänga när en våg passerar. Det finns metaller som är känsliga och som kan ljuda upp till 24 timmar när de slås an. Men chansen att det ska lyckas är liten, för störningarna är många och skivan måste vara mycket känsligare än en radioantenn. Maskinerna är extremt nedkylda för att klangen ska höras. Det märks inte när en gravitationsvåg passerar genom ett laboratorium. Inte bara mätskivan utan allt i rummet förvrängs när en våg passerar. Hela rymden böjs och när allting i rummet förvrängs samtidigt är det omöjligt att upptäcka att det händer någonting. Än har ingen skiva klingat annat än på prov. Trots mycket ambitiösa försök under årtionden har inte ett enda laboratorium lyckats att registrera en enda våg. Well, if I tell you how difficult it is, you'll probably believe it's impossible. The size of the vibrations produced by a gravity wave are as small compared with an atom is compared with the tallest building in the world. It is a minute vibration. The problem is that we have to isolate against other sources of vibration. We have to isolate against the vibration of the ground, which is vibrating a billion times greater than the vibrations that we're trying to detect. Then we have to be very careful of other sources that can make things move, like magnetic fields and electric fields, all sorts of things. Det är lasertekniken som nu gett forskarna nytt hopp. Ljusstrålen från en laser går att rikta mycket exakt och kontrollerat. Det går att beräkna exakt hur långt och snabbt en laserstråle rör sig. Den här laseranläggningen finns i Australien utanför Sydney, som är ett av de ställen i världen där man nu ska jaga gravitationsvågor på allvar. Forskarna ska här mitt i ödemarken bygga en anläggning som är formad som ett stort L. Varje arm är ett gigantiskt rör som är 3 kilometer långt. Där rören möts står en kraftig laserprojektor. Här delas laserstrålen upp i 2 strålar som sänds ut samtidigt i vardera röret. Strålarna får studsa fram och tillbaka mellan olika speglar på exakt samma sätt i de 2 rören. Strålarna jämförs sedan hela tiden med varandra. När allt är normalt ska det inte vara någon skillnad mellan dem. Om en gravitationsvåg passerar genom anläggningen är det annorlunda. Då pressas rören samman i en riktning och sträcks ut i den andra. För ett ögonblick färdas laserstrålarna olika långt. Några intensiva ringar av laserljus kommer att ge till känna att en gravitationsvåg passerat. Idag arbetar forskarna intensivt med att få bort alla tänkbara störningar. Some of those we can do relatively easily, such as putting it in a vacuum, which will get rid of the sort of noise which comes from clapping, sound noises, or noise speaking. Then fluctuations which occur in the vacuum due to the gas itself
come about because of changes in temperature. Then, of course, there is a noise which is always there, and that is noise due to the seismic background, just vibrations coming through the Earth. Now, to get rid of the seismic noise, you have to isolate the mirrors from the outside source, and that's done by a series of masses and springs, and eventually the mirrors hang on wires like a pendulum. Anläggningen i Australien kommer att kosta 300 miljoner kronor att bygga. Ändå funderar många länder på att bygga sådana här mätstationer. Inte mindre än 4 anläggningar planeras runt jordklotet idag. Och en av de här 4 anläggningarna ska alltså placeras i Australien och 2 av de övriga de hamnar i USA och den 4:e troligen i Europa. Och frågan är förstås hur man vågar satsa så här stort på något som är så osäkert, och jag ställer frågan till Kjell Rosquist. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad blir ditt svar på denna stora fråga? Ja, det man vill testa är ju Einsteins gravitationsteori. Hans allmänna gravitationsteori som den kallas. Och det är en av de mest fundamentala teorierna inom fysiken. Ska vi kort summera den då? Ja, den går ut på att gravitationen är inte som en vanlig kraft, utan den är istället är den ett uttryck för rummets krökning, kan man säga. Rummet är inte riktigt plant. Och de övriga drivkrafterna till att ge sig in på såna här jättelika satsningar? Ja, det är ju viktigt då att få den här gravitationsstrålningen bekräftad då, som man ju kan se i teorin så att säga. Man har ju andra tecken då på att den här teorin, man vet att den här teorin fungerar väldigt bra i andra sammanhang. Och därför vill man gärna få bekräftat att även den här effekten finns. Men vi talar om någonting som vi absolut inte vet att det finns. Anser du personligen då att de här vågorna, finns de i verkligheten? Ja, det tror jag. Och det är ju så att om de inte funnes så skulle det kullkasta hela vår tilltro till den allmänna relativitetsteorin. Och det skulle kullkasta mycket av det vi vet inom fysiken. Så att de måste helt enkelt finnas. Så man kan vara ganska säker på att de finns. Övertygad om att det inte rör sig om några hjärnspöken? Ja, dessutom finns det åtminstone en indirekt indikation på att de finns. Det är nämligen så att det finns ett vad man kallar dubbelstjärnesystem där man kan se eller detektera en radiopuls som kommer till jorden. Och det är pulser som kommer med en fantastisk regelbundenhet. Dock så ändrar de sig lite grann. Och den här lilla ändringen tror man beror på att det här systemet tappar energi på grund av att det sänder ut gravitationsstrålning. Och hur mycket den sänder ut, det stämmer exakt med Einsteins teori. Ska man betrakta det här som ett indicium eller bevis då? Det är ett indicium, för eftersom man har inte sett gravitation, det är inte gravitationsvågen själv som man detekterar, utan det är en radiopuls som ger en indirekt fingervisning om att här finns det någonting. Det kan inte vara så en hedisk tanke att de finns, men de går inte att mäta, i varje fall inte med den tekniken vi har idag. Ja, jag tror att vi är i själva verket på gränsen till att kunna mäta dem. Och med de här nya laserdetektorerna tror jag att man kan få en sån känslighet i detektorerna att de verkligen går att mäta från olika typer av katastrofala, dramatiska händelser ute i universum. Alltså exploderande stjärnor och liknande? Till exempel, ja. Bortsett från exploderande stjärnor, vilken ny information kan man få om, låt säga, universums skapelse som vi inte har idag? Kan vi vänta oss väldiga överraskningar i skeendet? Ja, överraskningar kan man ju vänta sig. Det vet man ju ingenting om naturligtvis. Men man kan ju förvänta sig att få information om själva skapelseögonblicket. Och vi kan gå längre tillbaka mot skapelseögonblicket än vad vi kan göra nu med de observationsmöjligheter som vi har nu. Och man kan kanske få en säkrare bild av hur galaxerna har bildats till exempel.
hur galaxerna har bildats. Hur anser man då kort att de har bildats idag och hur kan den bilden ändras tror du med hjälp av de här mätningarna? Man kan säga att idag så är man inte riktigt säker på hur de har bildats. Men, så att man behöver ytterligare observationer för att bättre förstå hur de har bildats. Och det här kan vara en ledtråd i det. Hittills så har man ju faktiskt klarat sig utan de här jättelika blivande anläggningarna, utan experiment. Och man sitter bara och tänker, använder den mänskliga hjärnan då. Räcker inte det då? Det är ett billigt sätt. Ja, det kan man ju kanske tycka. Men man vill, det är ju alltid så inom fysiken att man vill bekräfta sina teorier med experiment. Det är något som är väldigt grundläggande i fysiken. Och dessutom är det så att om man väl har kunnat detektera dem så kan man sedan använda sig av de här detektorerna för att tillföra astronomin ett helt nytt instrument och öppna ett helt nytt fönster mot universum. Ska man se det här som någonting en ny och revolutionerande inriktning inom den här rymdforskningen? Ja, det tycker jag. Vi har alltså sett i den här serien tidigare och nu ikväll också en del. Personligen så har jag väldigt svårt att göra med någon föreställning om, trots att jag var starkt intresserad av en föreställning om hur universum är konstruerat och hur skapelsen gick till. Det är kanske inte så konstigt. Men du som då sitter in med en specialkunskap, har du en klarare föreställning om, har du en distinkt uppfattning om så här ser det ut ute i universum? Ja, förhoppningsvis har jag något klarare. Ja, får jag höra den? Hur ser det ut i universum? Men jag tror att för att få den bilden så behöver man en hel del matematiska kunskaper. Det är faktiskt nödvändigt. Sen kan man ju ta vissa konkreta exempel och diskutera dem närmare. Jo, men jag menar, för oss vanliga dödliga, icke-teoretiska fysiker så svindlar ju tanken då när vi tittar ut och undrar hur det är ställt där ute. Men gör det för dig också, menar jag? Ja, det gör det i viss mån. Det gör det, men det är klart att det blir en viss vana när man har hållit på med det länge. Men du känner inte förvirrad, tycker jag? Det är ingen ordning där. Nej, inte förvirrad, men det är klart att det påverkar hela vår världsbild när man tänker på universums födelse till exempel. Och där det är ju ett område där fysiken gränsar till filosofi och religion till och med också. Betraktar du det här som ett enda slutet universum eller måste man räkna med att det finns fler universum som vi inte känner till? Ja, det är klart man kan tänka sig att det finns flera universum, men det är i så fall inte en fysikalisk fråga om man inte kan se dem. Det är om man kan bara det av fysikaliskt intresse, det har bara det som man kan mäta. Är vi inne på det filosofiska området, menar jag då? Jaha, då vad tror du personligen då? Någon måste väl ändå ha startat den här processen? Vi är också inne på filosofisk fråga kanske? Det är religiös fråga kanske. Vad tycker du själv? Vad tror du? Nej, jag har ingen bestämd uppfattning om det. Jag hoppas att fysiken kanske kan ge oss vissa ledtrådar om det. Att fysiken och filosofin kanske i framtiden kan närma sig varandra. Du håller dig till vågorna. Ja. Okej, tack så mycket för att du kom hit. Och nu ska vi alltså träffa två av de forskare som i stort sett dagligen grubblar över de här frågorna. Alltså vågorna som ingen har sett. Och det är två av världens främsta teoretiker på det här området. Den ene är amerikan och den andra är ryss. Bägge isolerar sig för att kunna tänka ostört på universums yttersta hemligheter. Först så möter vi ryssen och det gör vi när han åker buss i Moskva. I sold my car. I found myself a slave of my own car. Instead of looking carefully on the road and be always concentrated in order not to hit the previous car, now you rely completely on the bus driver and continue your thinking, your scientific research.
just don't remember the details of my life. I better remember everything in my life if I can immediately relate it with my particular publication or with my travel somewhere abroad. Then I can establish some order in the things around. Sometimes I don't remember exactly what is the birthday of my children. It is shame. I 20 år har Leonid Grishchuk ägnat all sin vakna tid åt gravitationsvågor. Gravity waves are very different from other types of radiation and particles. It is like a new kind of feelings. I know that there is a famous song. Its name is New Kind of Feelings. So if I'm going to explain what will we have while detecting gravitational waves, it is like we will have new kind of feeling. Grishchuk är övertygad om att gravitationsvågor är framtidens sätt att utforska både universum som det ser ut nu och som det såg ut när det skapades. Personally, I think that they promise us the most important astrophysical information. Rally gravitational waves means that they are left for us from the very, very early stages of evolution of our universe. It may be the only way for us to learn something about the early universe. Det tidiga universum. Astronomer, fysiker, matematiker, alla vill de hitta ledtrådar till skapelsens första ögonblick. Några vetenskapsmän använder teleskop för att utforska universum och andra använder bara sin egen hjärna. Keith Thorne är en amerikansk kollega till Grishchuk. Han återvände till sitt universitet i Pasadena efter en månads bortavaro. Hi, Pat. Oh, hello, stranger. Welcome home. Well, thank you, I guess. Here's your schedule for today. Oh, gosh. And 9:45, you have Joel Peterson, who wants to talk to you about the Moscow meeting. It's a new one. Thorne letar efter en minnestavla över ett vad som han ingått. Att slå vad om gravitationsvågor är populärt bland forskare. I made a bet with Jerry Ostriker of Princeton University about when gravitational waves will be discovered. Now, Jerry is one of the more conservative people around, and so he bet that gravitational waves will not be discovered until after the end of this millennium. Haha, found them. Eureka. His wager was one case of good French wine against my one case of good California wine, that they will be discovered by the year 2000. Of course, we know which kind of wine is better, and I think I know who's going to win. There we go. There's Stephen Hawking. I'm told that he has signed off on that bet, and he's going to send me my reward. That he admits black holes do exist in Cygnus X1, or there is one there. But I have yet to see my reward. Bruno Bertotti hereby bets Kip Thorne that no gravitational waves will be discovered before midnight of 1988, May 5, except for waves detected by the solar probe, which is a mission that has not occurred yet. And the prize will be a dinner paid by the loser, me, for the winner, Bertotti. The loser will attend the dinner. Det här är den klassiska bilden av gravitation som en kraft mellan två föremål. Det här är en modern och bättre bild.
Gravitationen är en krökning av rummet. Varje föremål i rymden kröker rummet omkring sig. Två föremål som rör sig runt varandra kan sätta igång vågor i rymden. Krusningarna breder ut sig i universum och bär inom sig budskapet om hur de uppkommit. Gravitational waves were a entirely theoretical subject up until the time that Joe Weber started attempting to detect gravitational radiation. Joe Weber var den första som byggde en maskin för att försöka mäta vågorna. Han hängde upp en aluminiumstång i sitt garage och väntade på att den skulle svänga när en gravitationsvåg passerade. As a result of Weber's work, I became strongly convinced that gravitational wave detection was likely to have real payoff and provide us with a new window onto the universe, possibly a revolution in our understanding of the universe. I became convinced of this primarily through long conversations with Vladimir Brzezinski, one of my closest friends. And we would meet in Moscow, and I became more and more convinced through these discussions that this was a field that was really going to succeed experimentally. I was in that period playing the role of the house theorist in some sense for the Moscow group because Leonid Grishchuk had not yet at that time gotten involved. He has since and has sort of taken over the house theorist job for me in Moscow. Come in. Hi. Have some tea and listen. I like your tea. Volodya Brzezinski, Volodya is short for Vladimir, and Leonid Grishchuk, Leonid is short for Leonid, are two of my closest friends. I've worked with both of them for a number of years on joint scientific research. Volodya is an experimentalist. He always, everything feels by his heart. My impression is... By my liver. Yes. My liver is wiser than my heart. Yes. And is wiser than his brain. Yes, it's quite possible. But I never understand him from the first conversation. I never understand what he means. Because for me, it is very, very unclear set of ideas. He goes back and forth. But suddenly you start understanding that there is something behind. Something worries him. Something does not take him chance to sleep quietly. And only after a while you start formulating this, improving, disproving some of his previous claims, and after a while you see that his initial intuition was correct after all. Leonie is almost as excellent as Kip is. Kip is stronger. Brzezinski, Volodya, even has in his office a desk that he claims is mine. He got it from the Soviet bureaucracy by saying he had to have something for Thorne whenever Thorne visits. But actually, I suspect he wanted it for himself. Oh, this is Kip Thorne desk. It's not mine. But when Kip is out, I used to sit down here. Brzezinskis kollegor världen över är ense om att hans uppfinningsrikedom väl kompenserat honom för Rysslands brist på tekniska resurser. För Thorne var det självklart att Brzezinski skulle komma till USA och utveckla sina idéer från teori till handling där. But Brzezinski made it clear that he did not want to leave the Soviet Union. The other person that we thought about very seriously and finally settled on was Ron Drever. We stole him from Glasgow, Scotland. At the same time, Ray Weiss at MIT was developing a new type of gravitational wave detector, a type that Drever was just switching over to and putting new twists of his own onto. And so by 1980, there were two research groups in the United States, one at Caltech and one at MIT, working in parallel on development of gravity wave detectors. In 1983, a marriage was made between our two groups, and for a while thereafter, the groups were jointly led by a troika of Ron Drever, Ray Weiss, and me. We call our joint project LIGO, which means Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory. Den amerikanska försöksanläggningen fyller idag upp en hel byggnad. Konstruktören Ron Drever demonstrerar. Imagine a gravity wave coming down from a source in the sky. At one instant in time, it has the effect of pulling out space, say in this direction, and at the same time squeezing in space in a direction at right angles.
And we can observe that. If we have suspended bodies that can move in response to the motion of the space, and we have one of these here, another one 40 meters away in a vacuum tank down at the end of the hall. We have another one here, another one 40 meters down in that direction. So what we have to do is to measure very precisely the distance between these two and compare it with the distance between these two, and there should be a difference when the gravity wave goes past. En gravitationsvåg får den ena armen att krympa medan den andra sträcks ut. Rörelserna är ytterligt små och det krävs teknik för $200 miljoner till för att kunna upptäcka gravitationsvågen. Men kostnaden har inte avskräckt de amerikanska forskarna. På både västkusten och östkusten planerar nu amerikanerna 2 sådana här anläggningar i jätteformat. Förhoppningen är att båda ska stå helt färdiga redan om 3 år. Gravity wave detectors aren't like telescopes because they don't point at a star particularly. In fact, a gravitational wave interferometer can detect signals from almost all directions. But the idea is that if we have a number of these around the world, then in combination you can work it out. Because say a gravity wave traveling in this direction at the speed of light is going to arrive at some of these ones first, a little bit later, a few milliseconds later, it'll reach the other ones. By very precise timing, over a number of places like this around the world, you can work out where the wave came from. Det byggdes en liten provanläggning också i det gamla Sovjetunionen. Den ligger i en kaukasisk gruva vid Svarta havet. Den sovjetiska försöksanläggningen för att mäta vågor har fått dela rum med en stor anläggning för kärnfysik som mäter partiklar från rymden. En gång var också sådana här anläggningar bara teori. Idag är det väletablerad forskning. We are in the tunnel of the neutrino observatory, and it is supposed to be not only neutrino observatory but also the place where our gravity wave detector is located. So here you see our laser. Apparaturen här för att söka efter gravitationsvågor är anspråkslös. I feel sad because I realize how far behind of our colleagues from the United States and other countries we are presently. And although from theoretical point of view everything seems to be so clear, I can explain all of these astrophysical events, but it would be nice to see this detected, to see when gravity wave astronomy is really working for exploring nature. My astronomical career started from reading a book. I even remember the title of this book. It was Birth of Worlds, very close to what I'm actually doing now. When I was about 14 or 15, I built a small telescope and spent quite a long time observing stars and planets. At some stage, I remember that I was very puzzled by the title of one book. It was Matter, Space-Time and Gravity. I realized that all these notions are united somehow. So as a result, I betrayed my telescope for theory.
I come up here to Oregon to be able to think, to write, to do creative work. It's impossible for me to do any creative work unless I have large blocks of time. And I can't do that in Pasadena because there are always problems arise at Caltech that I need to deal with, if not today, then tomorrow. So to have a place like this where I can be secluded in a way and they know that I'm not readily available is essential for creative work. Walking by the beach, I've had some of my best ideas. I never get tired of looking at the ocean. In a way, you can compare ocean waves to gravity waves in space. Just as ocean waves are undulations in the surface of water, so gravitational waves are undulations in the curvature of space. And just as ocean waves come in all heights, ranging from a small fraction of an inch to many feet high, similarly, gravitational waves should come in a wide variety of heights. The problem in detecting gravitational waves is we don't know how high the highest ones are. When you think of waves that are a small fraction of the diameter of the nucleus of an atom, you can understand how difficult it is to detect these things. Now, just as ocean waves come in a variety of wavelengths, similarly, gravitational waves should come in a variety of wavelengths, of distances between the crests. Gravitationsvågorna har inte bara olika höjd och längd, utan också olika form. De olika formerna beror på att vågorna skapas av olika typer av skeenden i rymden. And in fact, by looking in detail at the waveform, one should be able to decipher the details of what the source was and what it was doing. For example, if you have two black holes that are going around each other, they spiral together, whirl real fast and coalesce to form a single black hole, you'll get a unique waveform that will jiggle back and forth faster and faster, and then you'll get a dying out jiggle. If you looked at some other kinds of gravitational waves, you may have a very different kind of a waveform. There may be a waveform that just goes bloop, and that kind of a waveform could be produced in a supernova explosion, for example. And so if one goes out with a gravity wave detector and sees the bloop waveform coming in, one infers first that, yes, that was a supernova explosion, but also with a network of several gravitational wave detectors, one can infer just where on the sky the supernova explosion occurred. And one can then go out and immediately notify by telephone observational astronomers at the large optical telescopes and say, there was a supernova explosion right in this particular region of the sky. You should go train your telescopes on it and watch for it because you'll see the light becoming very bright there within the next several hours. The point is that the gravitational waves come out immediately, but the brightening of the light in a supernova will occur only after an hour or two later on. So there is time to notify your optical colleagues to go look. And so far as I'm concerned, that is the real meat of this business, is to turn gravitational wave detectors into a tool for astronomy, for probing the universe, and for learning the detailed behaviors of great, huge masses, black hole collisions, supernova cores, and so forth. Much understanding of how gravity waves behave and how they're produced has come from research done by my students. Regardless of where I am in the world, I still work with my students at least once a week. If I'm not in Pasadena, I talk to them one after another by speakerphone, and we discuss each student's research. Now, let's begin with you, Fernando. Tell me what you've been doing the past week. Teaching students how to do research follows the time-honored tradition of apprentices working hand-in-hand with master craftsmen. Give me brilliant and creative students, and I'll set them moving in a direction such that they do such great work that it will often eclipse my own.
I Moskva arbetar Grishchuk och hans studenter på samma sätt. Det som fascinerar dem mest är gravitationsvågorna efter Big Bang. Genom att Grishchuk och Thorne har upptäckt varandra har det lett till ett utbyte av idéer inte bara mellan de två utan också mellan de två ländernas studenter. Leonia and I have some disagreement about the prospects for detecting relic gravitons, gravitational waves from the Big Bang. Leonia and I agree that the best way to go after these relic gravitons is by means of gravitational wave detectors flown in space. However, as Leonia's own students, Lipanov, Postnov, and Prokhorov have shown, there is likely to be a background of waves produced by another source, binary stars, where two stars orbit around each other. And those waves are likely to cover up the relic gravitons that are so important to Leonia and me. The question is whether there is some region of frequencies, probably at the high frequency end, where the waves oscillate real fast, where the waves from binary stars will become much weaker and the relic gravitons will stick up above them. Leonia is quite optimistic that that'll be the case. I think it's going to be nip and tuck. Vid Moskvas stadsuniversitet är Sternberg-institutet där Grishchuk arbetar ett ansett astronomiskt forskningscentrum. Men här finns precis som i Ryssland i övrigt mycket lite av modern utrustning. I många år har institutet bara haft 2 datorer på flera 100 forskare. Idag kommer, tack vare Thorne i USA, en sändning av datorer från väst för första gången. Не, не перестань. Так, Коля, documentation. Это принтер. Enhanced. Давайте сюда. Вот видите? Да, Передать ей тут будет. Kjell is a great physicist and a great person. He is a friend of mine. Observing other people, I could see the most deepest parts in their personality. So in the case of Kip, I did not reach his bottom yet. I crave working in a situation where I know that if I don't do it today, it's not going to be done tomorrow by somebody else. I suppose I'm somewhat like the Daniel Boone that I read about when I was a boy. Daniel Boone, who wanted to move on when he saw the smoke of another settler's cabin fire rising above the hill on the horizon, was getting too crowded for him, and it was time to move someplace where he couldn't see his neighbors. I'm not really that extreme, but having 100 others around the world working on identically the same thing, I hate that kind of a way of working, and Leonia thrives on it. Thorne och Grishchuk är överens om att det säkraste sättet att upptäcka gravitationsvågor vore att bygga en anläggning ute i rymden. Där skulle instrumenten vara helt fria från jordens egna vibrationer.
En anläggning i rymden skulle kunna ha laserstrålar som reflekterade avstånd på 9 miljoner kilometer. De skulle kunna känna av vågor ända från universums skapelse. There was some time where there was no time. There was no even notion of time. So you can go back in time and suddenly you can discover that you cannot assign any meaningful concept to the notion of time. It was so different physical universe that the very notions of time and space did not exist. Trying to get into some of these deep issues, which are very far from ordinary experience, but for which we have strong hints about in our attempts to understand the origin of the universe. Och sannolikt så dröjer det decennier innan man kan bygga den första laseranläggningen ute i rymden. Och till dess så får man kanske fortsätta att utforska skapelsen och dess gravitationsvågor huvudsakligen via den mänskliga hjärnan. Och det är ju dessutom en mycket billigt sätt. Därmed så är serien Vårt nya universum slut och den hade alltså bearbetats av Christian Peters. Nästa vecka så byter vi till ett helt annat ämne. Då ska det handla om miljöhot mot våra skogar. Växtekologerna tar idag prover vid det 7:e så kallade kronvarvet från grantopparna. Och där ska det normalt finnas 7 årgångar med barr. Men det gör det inte. Grönalgerna kväver de barr som finns kvar. Om skogens hotade framtid men också om dess levande historia och hur vi kan undvika skogsdöden ska det alltså handla om nästa vecka. Och för det här reportaget kommer alltså Barbro Soller att svara. Och nu är det dags för Då och nu. First flight, man has used the airplane for 2 purposes: to get him places at incredible speed and to provide him with the greatest of all thrills, the defiance of the law of gravity. Today, in an era of jet planes and world-circling hops, the spirit of the old-time barnstormer, who thrived when flying was a novelty, is far from dead. It exists at every air show, when men still bet their lives on their own coordination and the infallibility of a throbbing machine. It exists at air races, too, where pilots make the same wager and sometimes lose. But for the real flavor of barnstorming, we must turn back to the 1910s and early 1920s. The newsreel cameraman, balancing precariously on old chicken wire and canvas crates, was as much a daredevil as the daredevil himself. In those days, rickety planes, many from World War I, were used for every conceivable kind of stunt. Here, high above Manhattan, one becomes a prize ring. What a place to land a haymaker. Bathing beauties, too, took to the airways. Imagine the present Miss America making a dive like this. In this period of flaming youth, no young lady was more daring than 19-year-old Lillian Boyer. Lillian thought nothing of hanging by her feet. Then, as the wind whipped about her, by a single foot. Up there with the earth thousands of feet below and no parachute, Miss Boyer might decide to do anything. She's hurtling into space. Now it's, look, Mom, no hands, as she hangs by her teeth. One of the most popular tricks in the early movies was the transfer from souped-up car to slowed-down plane.
At 70 miles an hour, it wasn't easy. Here's a fellow with a lot of drag. On the Barnstormer's airliner, the lower berth wasn't too comfortable. When a daredevil went for a joyride, his view of the scenery looked like this. Because the cockpit might be stuffy, he often rode the wheels. As the plane lands with the ground rushing up to meet him, the stuntman waits until the last split second before pulling himself to safety. The ancient spirit of daredevilry, reborn with the birth of the plane, seemed to fan out into other fields as well. Ja, och därmed så tackar vi för oss och jag hoppas vi ses igen nästa söndag vid samma tid. Tack och god afton.